Hej och varmt välkomna ska ni vara till säsongsstart på programserien Hur vet vi det? Så roligt att ha er med allihopa där ute. I den här serien så tar vi upp ämnen från naturvetenskaplig forskning som är aktuella och som också har bäring på viktiga samhällsfrågor. Det är naturvetenskapliga fakulteten vid Göteborgs universitet tillsammans med Folkuniversitetet som arrangerar. De forskare som vi bjuder hit i samtal, de är noggrant utvalda för sin spetskompetens men också med sitt stora engagemang i frågorna. Jag heter Karin Klingenstierna och jag kommer att leda samtalet idag mellan våra två forskare. Och du är också med och påverkar innehållet genom att ställa dina frågor om du vill till våra forskare. Det går till som så att du skriver dem i chatten, sedan passerar de till mig via min telefon här och så tar vi mot slutet av programmet upp så många av dem som vi hinner med. Och visst är det mycket värt det där att få svar på sina kluriga frågor av de som verkligen besitter stor kunskap, men det finns en ytterligare bonus den här gången. Ni som är med och skickar in frågor är också med i utlottningen av såna här muggar. Vi väljer slutet av programmet ut från chatten. Vi lottar faktiskt ut två stycken, så missa inte också den chansen att få en fin och praktisk mugg kanske. Så två sådana finns alltså på listan också för den som är aktiv och vill vara med. Idag i vårt program så har vi klimatet i fokus. Den globala uppvärmningen står högt på agendan och det är också så att överstiger den 2 grader i genomsnitt så får det väldiga konsekvenser på vår värld. Det kan vara påverkan eller till och med utslagna av ekosystem. Det kan handla om matsäkerheten, extremvädret, tillgång till rent vatten och också på vår hälsa. Men vad vet vi med säkerhet? Vad säger forskningen? Hur kan vi mäta och räkna på det? Kort sagt, hur vet vi det? Idag kommer du att träffa två framstående forskare inom naturvetenskapliga ämnen. Vi har en på plats här i studion och en på länk. Vi ser här i studion hos oss i Göteborg Hans Lindholm som är klimatforskare, professor i naturgeografi på institutionen för geovetenskaper i Göteborgs universitet. På länk, lite krasslig men ändå med i matchen idag, så har vi Anna Wåhlin som är professor i oceanografi på institutionen för marina vetenskaper också Göteborgs universitet. Ni är varmt välkomna båda två. Tackar. Hans, varför blev du forskare? Ja, jag har ju alltid varit nyfiken och att det blev som det blev har nog med att göra att jag alltid gillat naturen. Mm. Och sen så tror jag också att alltså när det som fanns när jag pluggade, det var ju mycket biologi och det var fysik och kemi. Mm. Men jag behövde något större och mer ordentligt. Mm. Och när jag väl fick reda på att det fanns ett ämne som heter geovetenskap, då blev jag intresserad och när jag började studera så blev jag frälst och då var jag fast. Mm. Så lite en slump, men inte helt. Det är en slump, absolut är det så. Det var faktiskt kamrater som började plugga innan mig som tipsade mig om det här ämnet. Annars hade jag nog inte vetat om det faktiskt. Mm. Anna, vad kommer det sig att du valde forskarbanan då? Det var också slumpen. Jag visste inte ens om att det här ämnet som jag är i, oceanografi, jag visste inte om att det fanns någonting som hette det. Och så satt jag där och läste i kurskatalogen och så tyckte jag att det verkade ju jättekul. Så jag började och sen var jag helt fast. Det är så fantastiskt roligt, mitt ämne. Och jag visste redan att jag ville bli forskare, det visste jag efter ett par veckor. Mm. När du var liten, var du också ett forskarämne, känner du, eller? Nej, det... Eller ja, nyfiken, det är väl alla, mer eller mindre. Jag tror inte det, jag tror bara jag känner att här finns det så stora frågor kvar att studera. Så jag tror det var ämnet som gjorde just att forskarintresset väcktes. Mm. Och det är lite roligt, tänker jag, där också att ni säger att man har ett intresse men sen glider man in på den specifika disciplinen. Kan vara mera en tillfällighet om att man sen fortsätter. Man behöver inte alltid veta från början, precis. Och det är väl också forskarens natur, tänker jag. Så, vad ni forskar på, det vill vi gärna veta lite mer om. Anna, ska du berätta till att börja med? Jag forskar på havet då, och det är fysiken i havet. Hur fungerar havet? Havet är ju väldigt viktigt för klimatet på grund av att det har en väldigt hög, någonting som heter värmekapacitet. Det innebär att det krävs mycket energi för att värma havet och när det kallnar så avger det väldigt mycket energi. 10 meter, bara 10 meter hav lagrar lika mycket värmeenergi som hela atmosfären ovanför.
Havet, det, när man studerar havet så är det fortfarande väldigt grundläggande frågor kvar. Det beror på att det är svårt och dyrt att mäta i havet. Det är mycket svårare än på land. Och vi vet faktiskt mer om månens framsida än vad vi vet om vårt eget hav. Enkla saker som djup och temperatur. Hur det, temperaturen förändrar sig. De har liksom inte långa tidsserier. Och det är många som inte vet om det. Hur stor brist det är på data från havet. Just nu så håller jag på och tittar på frågor som har att göra med framtidens vattenstånd. Mer specifikt glaciärer i Antarktis och hur de påverkas av varma havsströmmar som kommer in och smälter dem underifrån. Ja. Ja, och hur är det med nu har du gjort en specifik resa här, men ni har också utplacerat bojar som håller koll på havet, inte sant? Vad går det ut på? Ja. Jo, det är Argo-bojar heter de. Det är ett stort program som går ut på att man släpper ut bojar. Det här startade år 2004. Så ute i havet just nu så ligger det tusentals bojar som mäter i princip bara temperatur och salthalt. Och det är tack vare dem som vi har nu mera bra tidsserier på temperatur i havet. Och de ligger ute i flera år. Man släpper ut, det är inte bara jag, det här är jättestort, eller det är inte jag skulle jag vilja säga. Jag använder data från dem, men vi har inte varit med egentligen och bidragit så mycket i Sverige hittills till detta programmet, utan det är många andra länder. Och så men det går till så att man åker ut och släpper ut en sån här boj och sen så ligger den och mäter. Och så går den ner till ett stort djup så att det inte ska bli för mycket påväxtning. Och så ligger den där och vilar och sen så går den upp och mäter på vägen upp. Och när den kommer upp till ytan så skickar den hem data via satellit. Och sen går den ner igen. Så de ligger ute år efter år. Och så stoppar man i nya bojar. Och man försöker att få hem de gamla bojarna också så de ska kunna återanvändas. Men nu vill ni då, vad jag förstår, komplettera det här genom en expedition med en obemannad ubåt under Tweedglaciären. Ska du berätta hur det gick till? Ja, vi har gjort en expedition redan och vi håller på att förbereda oss för den andra expeditionen. Och mitt specialämne då just nu, det är de här stora flytande glaciärerna i Antarktis. Och där är det ju extremt svårt att komma åt och mäta. Det är ju flera hundra meter tjock is. Det enda sättet att komma in i de här, och under den här 100 meter tjock is, så finns det då ett havsområde. Och det enda sättet att komma åt det havsområdet är ju antingen att borra ett jättelångt hål i isen eller skicka in någonting. Och vi har då en robot som vi skickar in och så programmerar man in vart den ska gå och vad den ska göra och vilka saker den ska mäta. Skickar man in den och så är den borta i 24-30 timmar och sen kommer den ut igen och så tankar vi ner data. Och det har vi gjort då en gång och nu är vi väldigt spända på nästa expedition när vi ska ner igen till samma ställe. Och vi hoppas då få se, när vi var där förra gången, det var 2019, då såg vi att det var mycket varmare vatten och det strömmade mycket snabbare än vad vi hade förväntat oss. Om man tittar på hur stor avsmältning det har varit tidigare i detta området. Och nu är vi spända på att se om det fortfarande är så eller om det var en abnormalitet just när vi var där. Om det fortfarande är så, då tror vi att det innebär att det här området håller på att minska. Jag tänker, vi kommer att komma tillbaka sen i vårt samtal också om vad detaljer har observerat och vad det får för konsekvenser eller skulle kunna få. Det kan vi ta upp sen. Jag vänder mig till Hans här i studion och ber dig berätta om vad du forskar på. Ja, alltså jag är ju klimatolog som du sa. Jag är nog ganska bred som någon sa till mig. Så här, jösses, du gör ju lite av allt möjligt. Så jag tittar både på hur klimatet ser ut idag och hur det påverkar olika ekosystem. Skogar, marina områden, sjögräsängar, jordbruket. Men jag tittar också tillbaka i tiden för att se hur klimatet har varierat. Och där, det är kanske det som jag egentligen har mest fokus på, att förstå klimatsystemet. Mm. Och det att titta tillbaka i tiden, det gör ni bland annat genom att undersöka träd. Får du till? Ja, det är ju så att
som många säkert känner till så har ju många träd som växer i områden där träden växer under en period och sen så i vila under en period så har de årsringar. Så de växer till och de här, hur bra träden växer beror ofta på, om det inte är en brukad skog, hur miljön har varit, alltså ofta klimatet då. Så har det varit bra klimat för träden så växer de bra, och har det varit dåligt klimat så växer de mindre bra. Och vi letar då upp områden där de här träden kan ge information om till exempel temperatur eller om nederbörd. Och då åker vi upp till områden där tillväxtsäsongen är kort och kall, som till exempel svenska fjällen. Och där kan vi få temperaturinformation. Eller så åker vi till väldigt torra områden där träden verkligen är i behov av nederbörd, markfuktighet. Och där kan vi få information om vatten som nederbörd eller markvatten. Så. Mm. Och det ska alltså inte vara för mycket påverkan av människan, det som händer där. Och detta sker över hela jordklotet, eller hur ser det ut? Ja, jo, det är ju så med träd. Det finns ju massa olika såna här indikatorer som kan ge information om klimatet innan man började göra meteorologiska observationer. Men en del av dem, de finns ju bara på några ställen, som iskärnor från Arktis och Antarktis eller droppstenar som finns i vissa grottor i vissa speciella områden. Träd finns ju nästan överallt. Så det finns ju massor av sådana som jag då som åker runt och tar prover från träd i olika miljöer runt om i världen. Och sen samlas det här in i stora databaser och sen kan man göra ganska storskaliga studier av hur väder och klimat har varierat tillbaka i tiden. Och hur kopplar det till idag? Ja, det är ju en jättebra fråga. Varför bryr vi oss om hur det har sett ut tillbaka i tiden? Vad vi vill göra, det är ju förstå hur ett klimat som inte är påverkat av människan fungerar. Alltså hur är ett naturligt klimat? Hur varierar det? Vad är det som styr och driver klimatet? För i princip alla observationer som har gjorts av klimatet som vi använder nu, de har ju gjorts under en tid när människan har påverkat klimatet i viss mån. Och det innebär ju att det finns ju inte den där naturliga komponenten. Och det där är jätteviktigt att veta hur ett naturligt klimat fungerar, för att det måste man ta i beräkningen när man tittar in i framtiden. Okay. För då är ju den mänskliga påverkan plus de naturliga variationerna. Så det finns ju intresse av den kunskapen. Vad har ni sett? Oj, vi har ju sett... en viktig aspekt är ju att vi, genom att vi har så mycket data, inte bara trädningsdata utan olika indikatorer runt om i världen, så kan vi få en hyfsat bra bild av hur klimatet har varierat tillbaka i tiden. Och vad vi kan säga är att om vi jämför med hur temperaturmönstret ser ut idag, när i princip hela jorden har värmts upp, det är väldigt homogent mönster, så kan vi gå tillbaka i tiden, vi kan gå tillbaka 1000 år i tiden, 2000 år i tiden, och då ser vi att det inte alls samma homogena mönster, utan det var varmt på en del platser men kallare på andra platser, olika tidpunkter. Så det har varit variation tillbaka i tiden, men inte det vi ser idag, där det är väldigt, väldigt tydligt att det är globalt snarare än regionalt. Mm. Vad kan man då för slutsatser av det? Man kan dra för slutsatser är ju att det är väldigt tydligt att det är någonting som påverkar hela jordklotet. Och att det här sammanfaller ju då med att den mänskliga påverkan av klimatet har ökat successivt. Mm. Och jag förstår så hänger det ihop med något som kallas för telekonnektioner. Ja, telekonnektion, det är superspännande. Och det är någonting som jag tittar på. För när man förändrar klimatsystemet så förändrar man dess beståndsdelar också. Mm. Och en viktig sak som jag studerar, det är just jetströmmen. Mm. Och jetströmmen är ju... Jag tror faktiskt att många känner till jetströmmen idag. För det har ju ändå varit så att... Jag har ju stått en del om det. Om vi tänker oss att det här är jorden. Så jetströmmen, det finns då jetströmmen på både norra och södra hemisfären. Om vi har en stark temperaturgradient, alltså det är kallt på polerna och varmt i tropikerna, då har vi en ganska stark jetström. Det finns faktiskt två jetströmmar på varje hemisfär. Vi tittar på den som påverkar oss mest.
Och då har vi en jetström som är ganska snabb och ganska rak. Det händer inte så mycket. Och den här är väldigt stark. Och det innebär att den kalla luften håller sig i de polära områdena. Och den varma tropiska luften håller sig i lägre breddgraderna. Ja. Med en minskad temperaturgradient, då kan den här börja variera. Den kan bli vågigare och röra sig långsammare. Och det innebär att varm luft kan komma långt norröver och påverka områden som normalt ska vara kallare. Och kall luft kan komma och ta sig längre söderut på norra hemisfären. Och det här främjar bland annat extremväder. Och den här telekonnektionerna, det är egentligen som visar på att på grund av jetströmmen så kan man få liknande förhållande på ställen som är långt ifrån varandra. Så de är liksom kopplade till varandra och kan uppvisa samma variationer. Att, oj, nu fick vi en jättekall vinter. Och det beror på att jetströmmen orsakar de här mönstren som gör att man får de här. Och det kallas telekonnektioner. Och här kanske vi har varmt här, det kanske är någon annanstans på jorden. Mm. Så de är kopplade till varandra. Mm. Och det skulle kunna betyda att det blir mindre förutsägbart. Det kan bli mindre förutsägbart och mer extremt. För om det här rör sig långsammare, det innebär ju då att till exempel ett fall då vi får upp varm luft under sommaren, till exempel, då kan vi få en lång tid av torka, en värmebölja, som för några år sedan. Mm. Och det var precis så här som det hände. Och det tänker man sig då kommer att förekomma oftare i en varmare värld, eftersom det här temperaturskillnaden mellan polärtrakterna och mellanbreddgraderna minskar. Mm. Superspännande. Ja, verkligen. Och vi kommer att komma in på hur vi kan möta den här utvecklingen och utmaningen och vad forskarna spelar för roll. Anna, vad kan din forskning berätta för oss om just klimatet? Min forskning, den går ut mer på att förutsäga hur det blir i havet i framtiden. Egentligen så säger inte min forskning så mycket om klimatet. Jag håller mig på med effekterna av klimatförändringar, kan man väl säga. Men vi är ju i Thwaites glaciär, där du har varit med RAN, med forskningsfartyget också, och kikat på strömmarna där. Den kallas ju för Domedagsglaciären. Vad kommer det sig att den heter så? Det beror på att en journalist kallade den för Domedagsglaciären en gång, och så är det väldigt, det har liksom fastnat. Men anledningen till att han kallade det för Domedagsglaciären, det var att den binder väldigt mycket is, och den isen som är på Antarktis, om den hamnar i vatten, den är ju på land nu, om den skulle flyttas ut i vattnet i snabb takt, så skulle det ge en vattenståndshöjning på jorden, och denna glaciären, den innehåller så mycket is att det skulle höja vattenståndet på jorden med 50 centimeter om all den isen skulle hamna i vattnet. Och det som forskningsfrågan här, det gäller, finns det potential för att det här ska ske snabbt? Det minskar ju nu. Alla isar runt Antarktis minskar. Inte riktigt alla, men det är nettominskning. Och det har det ju varit, vi har ju en mellanistid nu, så det har varit en minskning i 10 000 år ungefär. Men forskningsfrågan gäller, är det så att det här kan accelerera i framtiden? För isen kan bli instabil. Det är ganska enkel fysik som talar om för oss att det är potentiellt möjligt att man kommer till ett läge där isen liksom smulas sönder, och då skulle det gå ganska fort. Om det bara smälter så kan det inte gå så fort. Det är också ganska enkel fysik. Det finns vissa stopp på vägen som gör att det kan inte komma in så mycket vatten så att det går dramatiskt mycket snabbare. Men de här strukturella instabiliteterna, de skulle potentiellt kunna gå snabbt. Och nu håller vi då på och mäter för att se vad som händer nu, och det kan förhoppningsvis användas för att förutsäga hur det blir i framtiden. Ursäkta. Det går bra. Jag är lite sjuk. Ja, så, det är du. Ja, jag är hemskt ledsen. Men det är härligt. Men, det som är ett stort problem då, det är att sån här strukturell instabilitet,
Det är då en teori och enkel fysik som sagt. Men det har aldrig hänt i verkligheten. Om man gör sig en modell av det, då finns det inga data som talar om ifall modellen är rätt eller fel ännu. Och vi försöker liksom att, efter bästa förmåga förutsäga om det här är en, finns en risk att det ska hända i framtiden. Är modellerna nyckel till förståelse? Ursäkta. Är modellerna nyckeln till förståelse? Nej, det skulle jag vilja. Eller man måste ha både modeller och observationer. Grejen är att man kan göra modeller av vad som helst. Det är inte några problem. Vi har jättefina datorer och jättesmarta människor som modellerar. Men det stora problemet är att tala om, har modellerna rätt eller fel? Och för att veta det, då måste man ha data på plats. Och det är där skulle jag vilja säga faktiskt att den stora bristen är just idag när det gäller havet i alla fall. Det är en stor brist på data. Men det krävs både modeller och data. Men den här expeditionen som ni har gjort, hur banbrytande skulle du säga att den är inom ditt forskningsfält? Ja, den är väldigt banbrytande. Det låter väl förmätet, men vi var ju de första som var där. Ingen annan hade varit där innan, och det här är ett område som potentiellt kan påverka framtidens vattenstånd. Och vi fick ju de första mätningarna från den här glaciären. Så det var ju, ja, vi fick ju ganska förvånande resultat och så här. Och det är jätteroligt att vi nu kan komma tillbaka och att det liksom har gett startskottet för ett ganska stort forskningsfält, skulle jag tro. Det verkar så i framtiden. Härligt att höra. Hans, delar du den här bilden med modeller och observationer som kompletterar varandra? Ja, absolut. Mm. Det är ju helt precis som Anna säger. Och det är ju någonting som vi också vill kunna hjälpa till med, att förlänga tidsserier längre tillbaka i tiden. Att kunna träna modellerna bättre, att de ska kunna göra bättre scenarier med mindre osäkerhet. Och det är precis som Anna säger, att ju mer data vi har längre tillbaka i tiden, desto säkrare kommer modellerna bli, om man kan få dem att ta med det som har hänt historiskt sett. Ja, då vet vi mer om de här sammanhangen vad gäller klimatförändringar inom era forskningsfält också, mellan dåtid och nutid. Kanske också framtid. Hör ni som lyssnar till oss här, glöm inte att skicka in era frågor. Ni kan också vinna en sån här mugg som vi lottar ut mot slutet av programmet. Så bara skicka på här, så samtalar vi en liten stund till. Och sedan så fortsätter vi med era frågor. Tipping point, det är ett uttryck som vi ofta hör i klimatsammanhang. När ett stabilt tillstånd går över till ett annat stabilt tillstånd, det vill säga när en förändring är då oåterkallelig och beständig. Anna, om Tweedglaciären smälter eller lossnar, är det en tipping point? En sån här strukturell instabilitet som vi pratar om, att isen smular sönder, det är liksom isens egen tyngd som gör att den smular sönder. Det skulle vara en tipping point. Om det är möjligt för isen att fortsätta ut i havet. Men en sak, bara som exempel då, den här väldigt enkla fysiken. Det finns modeller som beskriver det och man kan dra fina grafer och så. Men vad man inte har med då är att den isen som hamnar i vattnet, den måste ju ta sig därifrån. Om den inte kommer därifrån så blir den liggande och fastnar på botten. Och så småningom håller den tillbaka isen som är på land. Så det är komplext, så att säga. Men det låter som ni har en tipping point här in action faktiskt. Och kunna både observera då och göra modeller på. Precis, så är det. Det är in action faktiskt. Och jag misstänker att vi kommer att se precis det. Att vad som händer är att det kommer mycket isberg och mycket is som hamnar i havet. Och så småningom fastnar de på topografin. Och håller tillbaka isen på land. Och det har man ju liksom inte med i modellerna ännu. Men det återstår att se. Det är ju ett par års... Vi har några år på oss, liksom. Ja, och jag tänker ju... Modellen är ju inte konstant. Det går ju att bygga på och utveckla och föra in mer och mer data. Blir mer och mer precis. Hans, tipping points. Hur ser du på fenomenet?
Jo, alltså det är som Anna säger, man får titta på lite olika nivåer skulle jag säga. Alltså det finns ju de tipping pointsen som har en stor global påverkan. Och då tänker man till exempel på, ja, Annas exempel är ju ett bra sånt som skulle ha en påverkan globalt. Man tittar även på om havsisen i Arktis skulle försvinna, åtminstone på sommaren. Att där har vi en tipping point, att det blir svårt att liksom återväxa is i Arktis på havet, eller att Amazonas försvinner. Där har vi ju ganska stora sådana. Men sen kan man ju se tipping points som är mer regionala. Och vi gjorde en studie som vi publicerade förra året där vi tittar på hur torra och varma förhållanden har ökat i inre Asien, runt om i Mongoliet. Där vi satte det i ett perspektiv med hjälp av träningsdata som visade på att man nu ser att det är har blivit en koppling som gör att det är svårt att få tillbaka någon markfuktighet. Det blir varmare och varmare, fuktigheten dunstar och det kommer ingen regn. Och då när det här accelererar så är det väldigt svårt att se hur man ska kunna få tillbaks den här, få dit regnen igen. Och där kan man ju se att man får en lokal eller regional tipping point. Och det är ingenting som påverkar hela världen, men den har ju naturligtvis jättestor påverkan regionalt. Så alltså flera olika typer av tipping points egentligen är det vi har att göra med. Ja, det skulle jag säga. Och det är både smått och stort. Och det är ju så när man lanserar en term så kan man ju, det kommer ju komma många olika små tipping points av olika slag. Så man får väl tänka lite grann på vad det är man tittar på faktiskt. Det är sant. Och i begynnelsen var ordet, som sagt, det brukar dyka upp efter det man har benämnt något. Och ni är ju forskare och har mer kunskap än de allra, allra flesta. Skulle ni säga att ni är oroade över utvecklingen? Anna, om vi börjar med dig. Nej, jag är inte orolig. Det här är lite opopulärt, men personligen, jag är inte särskilt orolig. Jag är däremot väldigt nyfiken och det som oroar mig mest, det är faktiskt hur lite man vet om de här viktiga frågorna. Det är väldigt lite underlag för politikerna att bygga sina beslut på. Det gör mig orolig, men jag är väl inte en orolig person. Det kanske verkar oansvarigt, men jag är inte orolig faktiskt. Nej, alltså oansvarig det är också, för du vet ju mer som sagt än de flesta. Kan det spela roll? Det kan det göra, faktiskt. Hans, du då? Ja, men jag skulle nog säga att jag är lite orolig. Jag är lite orolig för att det tar lite tid innan man faktiskt kommer igång och gör de förändringar som måste till. Att det liksom är en debatt som fortsätter fast man tycker att den där debatten kanske skulle vara över. Nu vet vi. Så, tack. Nu kan vi gå vidare och försöka ta de här stegen för att det inte ska kosta för mycket, för att det inte ska bli för stora åtaganden för kommande generationer. Så det kan jag känna att det finns en oro för att saker och ting dras i långbänk. Men man kan också tänka sig att vi ser ju vad som händer. Hans, du var ju också vid en glaciär. Var det vid Grönland du var och Ja, just tittade? det. Och då vet att då beskrev du att du kände dig orolig när du såg utvecklingen. Ja, just det året. Vi var på en expedition med isbrytaren Oden 2019 på Grönland. Och just det året var det ju en extremt varm sommar på Grönland, norra Grönland. Så vi såg ju den här avsmältningen. Och när man ser hur effekterna kan bli bara under en sommar, då förstår man att om det här fortsätter i ett antal årtionden så kommer det påverka oss alla på något sätt. Anna, du som har super på glaciärer, vad skulle du säga till Hans angående den observationen? Nej, jag vet inte riktigt. Det smälter ju väldigt mycket i Grönland just nu. Men det finns ju inte potential för att det ska öka så mycket just på Grönland i och med att där ligger ju det mesta av isen ovanför havsytans nivå. Så de här strukturella instabiliteterna och så, det kan inte gå så jättemycket snabbare. Det kan gå snabbare, men alltså idag så står, om man nu tittar då på Antarktis där det finns en potential för en riktig höjning som skulle påverka vattenståndet. Antarktis står för 10% av den nuvarande vattenståndshöjningen. Och
även om man skulle fördubbla, vilket är en enorm ökning tycker jag, en fördubbling, så skulle det ju ändå bara vara 20%. Liksom. Så det som vi ska vara oroliga för, det är om det ska tiodubblas. Mm. Det är ju sådana processer. Då kan man ju snacka om en tipping point, verkligen. Jag tänker också det här med balansen mellan den liksom klart analytiska, evidensbaserade forskarrollen och det personliga engagemanget. Hur hanterar ni det, Hans? Ja, alltså det där är någonting som har kommit lite mer och mer. Ska man, och jag personligen tycker väl att det är väl upp till en själv om man nu vill engagera sig och så. Och jag är ju lite där som annat. Jag är ju nyfiken. Jag vill ju veta mer. Och sen kan jag väl tycka att det som kunskapsläget idag visar ju klart och tydligt på att det sker förändringar som inte är hållbara i längden. Och att det måste göras någonting. Och sen kan jag känna en viss oro för att det blir någon sorts alarmism. Att man känner att oj, vi har en gräns på 1,5 grader och när vi når den då är det kört. Mm. Mm. För det kan ju leda till stor oro att folk istället för att göra någonting blir passiva och känner att det är kört. Mm. Så att det måste finnas en balans i hur man tar sig an det här. Och det finns ju en risk att det blir för mycket katastrofscenario. Mm. Det blir lite day after tomorrow över det hela och det är inte bra. Okay. Inte konstruktivt, vad det verkar. Alltså. Anna, hur är det för dig, den här balansen mellan ditt eget engagemang och ditt uppdrag som forskare? Jag tycker inte den är svår. Som Hans, jag drivs av nyfikenhet som driver min forskning, inte resultatet. Det bästa som kan hända som forskare, det är när man inte får de resultat som man trodde man skulle få. Då har man kommit något bra på spåren, när man får säga, vad fasen? Det var ju inte så som vi trodde, vi hade fel. Mm. Men jag tycker som Hans, man måste liksom ha en balans här, balansera alarmism. En sak som är viktig, det är ju ditt jobb, till exempel journalister och sådana här program, att journalisterna kritiskt granskar det som kommer ut, även från oss forskare. Det är bra att ni har det här programmet. Ja, det är bra. Point taken. Vi gör vad vi kan. Och vi får också hjälp av våra åskådare och medskapare här. I och med att jag har skickat in ett antal frågor här via min telefon. Därför tar jag upp den här, ska vi se. Har det kommit in någonting? Yes, massor här. Hur kan man avgöra vad som påverkas av människor? Det är frågan till dig också. Ja, det är en bra fråga och i det här fallet så kan man ju till exempel använda modeller och som Anna förklarade förut så vet man ju fysiken i mångt och mycket, man vet inte allt, men man vet i stora drag hur klimatsystemet fungerar så man kan göra en modell av klimatet, man kan skapa det i en modellvärld. Och då med de givna parametrarna som påverkar klimatet som vi vet, och vi har solinstrålning, vi har vulkanism, vi har olika saker, vi har haven, vi har atmosfären som påverkar, så kan man då generera ett klimat då som det skulle vara utan mänsklig påverkan. Alltså utan att vi ökar på växthusgaserna. Ja, då har vi ett naturligt klimat och så lägger vi till mänsklig påverkan, vi tar bort, vi förändrar markanvändningen, vi tar bort skog, vi odlar upp och vi lägger till växthusgaserna och så kör vi modellen och så ser vi hur klimatet utvecklas då. Och tittar man då på hur de här utvecklingarna ser ut så ser man att när man lägger till den mänskliga påverkan som människan har gjort, då passar klimatet bättre in, i det här fallet medeltemperaturen på jorden, bättre in med det som man observerar om människan inte hade påverkat klimatet. Yes, tack för det. Anna, till dig här. Händer det något med havets förmåga att lagra koldioxid vid ökad försurning? Detta är verkligen inte mitt specialområde på något sätt. Och jag rekommenderar egentligen att man ställer en fråga till en duktig marinkemist. Men jag vet i alla fall hur det fungerar i princip. Och det är att havet har en stor buffrande effekt. Man kan stoppa ner koldioxid i havet.
Och om det finns kalk i havet samtidigt så kan koldioxiden i havet reagera med kalken så att det liksom sugs upp och blir karbonat. Och det karbonat är väldigt lösligt. Nu kanske jag får, jag hoppas att inga kemister lyssnar här, jag hoppas det här är rätt. Men, och därför är det då väldigt, har en stor förmåga att ta åt sig koldioxid. Men det hänger ju på att det finns kalk. Och då kan man ju se att om kalket tar slut, då försvinner den buffrande förmågan. Och det som man kan se det är ju att när det kommer ner mycket koldioxid så kan de kalklevande, eller de kalkbildande, de som har kalkskal, koraller och så här, de får liksom tunnare skal och blir lite sämre. Men ja, det finns en stor buffert potentiellt där, men det hänger på att det finns kalk tillgängligt. Det är väl det naiva svaret. Ja, jag tycker det lät väldigt övertygande. Så kanske vi kompletterar när vi ändå tittar på det här med marina förändringar också. Ja, nej, men det, så är det ju, precis. Mm. Bra, jättebra. Mm. Ja, visst. Här kommer en fråga som jag är osäker på vem som vill ta den. Men kan klimatförändringarna komma att påverka Nordatlantiska oscillationen? Specifikt. Ja, Nordatlantiska oscillationen, det är ju, den är ju kopplad till jetströmmen. Och det är precis samma, jag tar upp den här igen. Ja. Det är precis samma princip. Nu befinner vi oss i Nordatlanten där. Så är det en stark temperaturskillnad, så får vi starka vindar. Kall luft håller sig uppe i polartrakterna. Varm luft längre söderut. Får vi en lite vekare temperaturgradient, ja, då blir den lite instabil och då kan vi få ner kallare luftmassor, men vi kan också få upp varmare luftmassor. Så det är liksom mera dynamiskt. Och en oscillation? Oscillation är egentligen, det här handlar om, när man pratar om oscillationer, handlar egentligen om tryckförändringar mellan Island och Azorna ungefär, som är ett mått på hur stark vinden är, västvinden. Och för oss är det så att när vi har de här förhållandena, det här är ju tydligast under vintern, då får vi in, om vi är i Göteborg till exempel, ja, då får vi in mycket marina, milda luftmassor och det är ganska blött och milt. Men har vi den här, då kan vi fasen här i mindre skillnad. Då kan vi faktiskt få riktigt kalla vintrar. Då kan det komma in kall luft ifrån polartrakterna. Så kan vi få lite snö och is ett tag. Jag har en fråga här om just temperaturen där. Hur många graders temperaturhöjning är det mest realistiska scenariot för 2050? Det skulle man kunna också omformulera som, går det att ta reda på? Hans? Ja, det går ju att ta reda på. Alltså vad man kan göra, det är att använda sig av de här klimatmodellerna. Och så kör man dem olika. Och ofta är det är inte så att man har en modell och så gör man en körning. Utan man gör många körningar med en modell och så är det många modeller. Så olika länder har ju sina egna modeller och en del länder har flera modeller. Och så tittar man på hur de ser ut tillsammans. Så ofta tar man något medelvärde och så använder man det. Och då kan man antingen titta på medelvärdet eller så kan man titta på enskilda modeller. Och så beror det också på utsläppen förstås. Så ju mer utsläpp vi skickar ut i atmosfären, desto större potential har att bli varmare innan det här vi når 2050 till exempel. Vi har en fråga här och den ställer jag till Anna. Om nu isarna smälter ännu mera, vilket blir mera hav som absorberar mera värme, går resonemanget här, blir det inte per automatik reglering då av eventuellt överskottsvärme? Jättebra fråga. Jag vet inte svaret, men det är absolut en väldigt intressant idé. Alltså när om man höjer vattenståndet så får man ju en större andel hav på jordens yta. Och just nu så är ju vattenståndet ganska nära, om ni tänker, det är ganska flackt där stränderna är, det vattenståndet är nu. Om man höjer bara lite grann så får det en ganska stor effekt på havsytan. Så jag är säker på att det antagligen har en påverkan, men jag vet inte hur. Det kanske Hans vet om. Nej, jag funderar bara på, det beror väl på var vattnet hamnar om man så säger. Alltså är det ytvatten så ytvattnet värms ju upp snabbare än om det är djupvatten.
Så att om det lägger sig på ytan då och brer ut sig på grundvatten, så har det väl möjlighet att inte ge så stor buffrande effekt på uppvärmningen, skulle jag tro. Mm. En väldigt rak fråga här. Hur ser en modell ut, Anna? En modell av isen, eller? Ja, en klimatmodell, ändå sån här beräkningsmodell tolkar jag det som. Ja, en beräkningsmodell av klimatet. Mm. I princip så är det, nu får Hans fylla i här och korrigera om det behövs, men i princip så är det så att man har liksom en, man delar in jordklotet i en massa rutor. Mm. Och i de rutorna så stoppar man in till exempel då koldioxidhalt och så vidare och så vidare. Och så startar man vid viss startpunkt. Och sen så låter man det gå. Så man vet hur, om det är si så mycket solinstrålning, si så mycket koldioxid och så vidare, så kommer det att leda till att temperaturen förändras si så mycket. Och så, då har man räknat sig fram ett år fram i tiden. Och så tar man det som ett nytt startväder. Och så räknar man sig fram ett år och så vidare och så vidare. Mm-hmm. Jag, var det begripligt? Absolut. Hans, vill du komplettera bilden? Ja, och de här modellerna de blir ju mer och mer avancerade. Så man tittar på många luftlager. Så man tittar inte bara på luften som ett lager, utan det är flera nivåer. Havet delar man också in i olika nivåer. Och så försöker man koppla det till vad som händer med vegetation och andra saker i systemet. Och det som Anna sa förut, det handlar om fysik. Mm. Så det är ju siffror, man gör uträkningar av fysiken som man stoppar in i modellen. Mm. Och så får den ticka på. Vem har tillgång till de här modellerna? Ja, modelldata har vi vem som helst tillgång till i princip. Kanske inte direkt, de måste ju alltid kollas och verifieras. Men när väl en modellkörning för ett framtida klimat är gjord och färdig, ja, då kan vem som helst använda det. Mm. Ja, då ska vi se. Då tror jag att det var de frågor vi hann med idag. Anna, hur vill du gå vidare med din forskning? Jag skulle vilja gå vidare då, att komma ner vad som skulle vara väldigt bra, men det är väldigt svårt och väldigt resurskrävande, men det gör att man kunde placera ut någonting så man får tidsserier. Mm. Och man kan lyckas lokalisera var är nyckelpunkterna här, vilka områden är viktiga, och så stoppa ner utrustning som står och loggar så man kan se hur tidsvariationen är. Mm. Hans, vad vill du gå vidare med? Ja, jag vill ju gärna fylla de här vita områdena i världen där det finns begränsat eller ingen klimatinformation med information från såna här klimatkällor. Och bland annat Arktis då, för att förstå mer hur arktisk klimat har varierat tillbaka i tiden. Mm. Anna, hur vet vi då att vi räknar rätt när vi gör olika bedömningar? Man måste ha data för att veta om man räknar rätt. Och det är ju det som är det stora problemet som vi har här, att i många fall så har man modeller för saker som inte ännu har hänt, och då finns det ju per definition inga data. Men det enda sättet att veta det är att man kontrollerar mot verkligheten, skulle jag vilja säga. Mm. Hans? Ja, det är ju så det är, och det är därför man försöker nu att titta tillbaks i tiden för att hitta perioder som skulle kunna vara analoga med en varmare värld. Och då får man gå långt tillbaka i tiden för att hitta någonting som motsvarar det. Och då såg det ju annorlunda ut på jorden, men så är det. Mm. Anna, ni hade en ny expedition på gång, var det så? Ja, vi ska ner i december redan. Så vi håller precis på och förbereder för den nya expeditionen till samma ställe. Mm. Och vad vill ni ta reda på den här gången? Vi vill ta reda på om det fortfarande ser ut så som det gör. Och sen så vill vi ta reda på lite mera detaljer, vad som händer i gränsen mellan is och hav, i det gränsskiktet som är där. Hur det blandas, hur stor är turbulensen och så här. Mm. Spännande, så forskningen pågår oförtrutet och hela tiden framåt för att vi ska få de här modellerna och kunna veta hur vi vet saker och verkligen vila på vetenskaplig grund. Stort tack Hans Linderholm, klimatforskare och professor i naturgeografi, och Anna Wåhlin, professor i oceanografi, båda från Göteborgs universitet, för er medverkan här. Och en särskild eloge till dig, Anna, som sitter upprätt trots att du drabbar av en svår förkylning. Jag har faktiskt också fått veta den här
här gången vilka som har vunnit muggarna redan nu. Så Maja Rentun och Christer Westberg får varsin så här fin mugg att fylla med lämpligt innehåll och använda den med stolthet, för ni och era kamrater som har skickat in frågor har verkligen bidragit till att lyfta programmet här. I nästa program, det är tisdagen den 23 november, då ska vi ut i rymden och besöka Mars, framtidens planet. Så varmt välkommen att vara med oss då, så blir vi alla klokare tillsammans. Hej då!